Och här nere så behövs det någon som tycker att det är helt okej att vara själv med helt främmande varelser. Vem? Kristin? Ja, jag backar. Är det någon som känner sig manad? Ja, det är lite... Martin? Du är bra. Man kan brottas lite. Okej, lugnt och metodiskt. De kan bitas de här, fick jag reda på också. Nej, de här varelserna, de kommer nog inte att bita sig. Du säger bara punkt. Akta, ska se. Ta inte bort lappen utan bara läs. Behöver du den här så får du använda den. Tiden börjar när jag säger varsågod, Martin. Mm. Är du laddad då? Ja. Ni andra hjälper till att peppa. Andra ledtråden. Det kanske är han. Kör igång. Varsågod. Ja. Lugnt och metodiskt nu, Martin. Lugnt. Inget lugnt här inte. De skulle sitta på magen på dem. Lyft! Kom igen! Lyft på dem. Så. Konstant så. Ja, men lyft på dem. Du får inte vara för rädd. Tänk, det är ungefär som att känna på din egna muskler, Martin. De fräser ju jättemycket. Ja, men bara du tar det dem mjukt och försiktigt och lyfter på dem. Tiden går, Martin. Lyft den där också. Nej, det är ingen fara. Det är ingen fara, det är klart de rör sig. Ja, titta, det är jättebra. Ser du någonting undra? Titta ordentligt. Titta ordentligt om den lapp. Ser vi någonting där? Fortsätt. Fortsätt. Finns det en till där så ta den. Där är något. Där är det. Punkt 80, va? Vad stod det, Martin? Punkt 80. Kom igen. Snabbare nu. Jobba vidare. Kolla vart du... Punkt 0. Mm, det är där då, va? Här kan du öppna andra ställen. Jobba vidare! Kom igen nu! Det finns andra rum och luckor och grejer du kan öppna. Öppna luckorna! Öppna luckorna! Det ska finnas... Är det någon lucka där? Går du och... Kom igen och håll grepp på det. Lite tempo! Tiden går! Ja, tiden är slut. Släcks lampan. Kom igen! Lyft på allt levande! Kom igen! Flera luckor! Kom igen! Det är flera luckor! Där har du en låda, där. Till vänster, där har du en lucka. Öppna den. Nej, utan andra sidan. Andra hållet, där. Öppna, så. Kom igen. Titta på de där små smala jäklarna där. Lyft. Lyft. Tiden går, skynda dig. Kom igen, det är tempo. Please. Där, lyft. Där var du. Lyft en gång till. Ja. Vad står det? 1-5, va? 1-5. Ett fråga, va? Möblar vi här. Lite. Där kommer vi upp. Det är bra! Mycket bra jobbat. Två. Nu är det Leo Sinoden som ska fixas. Innan skattkammaren. Yeah.